Samtalet idag handlar om relativism, identitetspolitik, intersektionalitet och hederskultur. Och för att diskutera denna fråga, vi har en fantastisk panel idag. Dana Porkomelian, biträdande jurist, ledarskribent och GAPF Goodwill-ambassadör. Välkommen Dana. Tack så mycket. Romina Pourmokhtari, ordförande för Liberala ungdomsförbundet. Välkommen Romina. Tack så mycket. Nicke Örbrink, vice ordförande för Kristdemokratiska ungdomsförbundet. Välkommen Nicke. Tack så mycket. Klara Thor, grön ungdomstalesperson i kultur- och demokratifrågor. Välkommen Klara. Tack. Vi börjar med kanske att panelen ger sin syn på frågan, alltså om hur det har varit med identitetspolitik och relativism, både i politik och samhället i stort. Hur detta har påverkat arbetet emot hederskultur, om något. Max 2 minuter varje person. Vi kan börja med Nicke. Ja, nej men återigen tack så jättemycket för möjligheten att komma hit och prata om de här otroligt viktiga frågorna. Även utifrån ett lite mer ideologiskt och kanske analytiskt perspektiv. Och jag skulle i korthet vilja skicka med framförallt 2 saker relaterade till det här idag. Och det första är hur kampen mot hedersförtryck har försämrats och försenats av en liksom svensk rädsla inför att bli kallad för rasist. Och för det andra, relativismen och rädslan inför att prata om bättre och sämre kulturer och värderingar. Och bättre och sämre kulturer och normer helt enkelt. Och vad menar jag med det? Ja, men länge inom identitetsvänstern så fanns det liksom en föreställning om att man som vit man eller kvinna inte har upplevt, därmed inte kan förstå och därmed heller inte kan prata eller uttala sig om det som vissa flickor i framförallt olika förorter har fått uppleva i hederns namn. Så vad man istället var tvungen att göra var att baka ihop det med någonting som man rent identitetsmässigt ansåg att man kunde prata om. Och därmed fick man liksom jämföra eller baka ihop det med samma typ av kvinnoförtryck som kvinnor alltid upplevt i Sverige. Alltså lönegapet eller för den delen att män i alla tider har slagit sina fruar i Sverige. Och det man likställer med att ja, det är en fråga om maktutövning. Men det vi ska komma ihåg är att hederskultur handlar inte bara om en maktutövning utan är också en fråga om kultur och om värderingar. Och det som har skett i och vuxit fram nu i svenska förorter, det är inte samma sak som det som kvinnor i Sverige alltid har upplevt. Det har inte samma drivkrafter, det tar sig inte uttryck på samma sätt och då kan heller aldrig lösningarna också vara detsamma. Så det är olika problem, det ena varken sämre eller bättre än det andra. Men det är olika problem, kräver olika lösningar och det här har försämrats och försenats av just identitetspolitiken och relativismen. Mm. Tack Nicke. Klara? Ja, jag tänker att båda de här begreppen, identitetspolitik och relativism i sig är ganska liksom subjektiva, att vi alla har lite olika bilder av vad det innebär. Och jag är väl företrädare för identitetsvänstern. Men kan också själv tycka att det går för långt ibland. Men för att sammanfatta väldigt kort så tänker jag att det är, ja, men speciellt i den här frågan, att det är omöjligt att bara de som berörs av ett beslut ska ta det. Men det är å andra sidan oansvarigt att ta ett beslut utan att ens involvera de som berörs. Och jag tycker inte heller att liksom, ja, men jag som vit kvinna som inte nödvändigtvis har upplevt hederförtryck ska liksom ta det största platsen så, i den frågan. Men det är självklart att jag ska liksom använda privilegiet och att vi ska göra det som vi har för att påverka det. Men inte utan att lyssna på de som rörs. Mm. Tack Clara. Dana? Ja, alltså
Man måste förstå intersektionalitet ur det perspektivet av att det är ett postkolonialt perspektiv som har uppkommit för att det finns grupper som har varit underrepresenterade eller rent av icke-representerade i samhällsutvecklingen och samhällsutbyggnaden och även fått demokratiska rättigheter efter andra grupper. Och då i takt med att de här grupperna får mer och mer utrymme i samhället så vill de även framhäva det historiska perspektivet att de inte har haft den här makten och än idag lider utav detta genom diskriminering, genom icke-representation och så vidare. Så från det perspektivet tycker jag det är viktigt att lyssna och respektera det intersektionella perspektivet, men jag anser inte att det ska vara den drivande kraften utefter vilket vi stiftar våra lagar eller vi utformar de principer som vi vill att vårt samhälle ska vila på. För vårt samhälle är ett rättssamhälle och i det rättssamhället finns det principer som måste upphållas och de principerna kan inte villkoras utefter olika, som Klara uttryckte det, subjektiva perspektiv. För det är ju det som så kallad identitetspolitik är. Och sen så anser jag också att ska man kunna utforma lagar och ska man kunna utforma lösningar, som också Nike var inne på, att olika problem kräver olika lösningar, så måste man involvera dem som berörs. Men problemet i Sverige är att när man pratar om att involvera de som berörs så sträcker man sig längre än offren. Man sträcker sig också till förövarna. Så när vi pratar om att vi ska använda det intersektionella perspektivet för att få in de här rösterna som påverkas, så tycker jag det är jätteviktigt att men då ska vi lyssna på offren, vad de vill och vad de säger. Vi ska inte lyssna på de som vill utöva hedersförtrycket, som motiverar hedersförtrycket med att det här är en del av vår kultur, det här är en del av vår religion, det här är en del av vår religionsfrihet och så vidare och så vidare. Utan när den religionsfriheten eller det kulturella uttrycket inskränker på någon annans rättighet att vara en fri individ, som är en rättsprincip i Sverige. Det kanske inte är en rättsprincip någon annanstans, men det är en rättsprincip i Sverige. Det är då intersektionaliteten och den här identitetspolitiken inte blir fruktsam. Så man ska ha två tankar i huvudet samtidigt. Man måste kunna se den här intersektionaliteten som en tillgång för att man ska kunna utforma bättre lösningar för de som faktiskt berörs. Men samtidigt måste man hålla tungan rätt i mun och fråga sig vilka är det som faktiskt berörs och vems intressen är det vi strävar efter att upprätthålla. Och var går den fina linjen mellan att lyssna på de här grupperna och erodera våra rättsprinciper. Tack Dana. Romina? Ja, jag skulle säga att kring identitetspolitik, ungefär solljuset här på mig, hoppas jag syns ändå. Identitetspolitiken skulle ändå jag säga präglar vårt samhälle mer och mer. För jag tycker mig ändå se att den liksom kollektivistiska synen på identitet blir större. Och hela den där frågan om så här, hur man ser på identitet och synen på identitet, speciellt i ett land som Sverige, är en fråga jag kan prata om väldigt, väldigt länge. Så jag tänker att jag stannar där i just den frågan och går vidare. Samtidigt så måste jag ju också nämna då att jag tycker mig ändå se att tack vare att enskilda personer och organisationer som GATT bland annat har jobbat sig förbi den här identitetspolitiska, kollektivistiska barriären, så har man ändå kunnat prata om hedersfrågorna på ett mycket bättre sätt nu än man har kunnat tidigare. Det rör sig verkligen framåt inom det området och kring de här frågorna, vilket är väldigt tacksamt. Men samtidigt så just när det kommer till synen på liksom identitet så tycker jag att vi går bakåt. Och det där är ju helt enkelt en fråga om liksom hur man ser på just hedersförtrycket är ju väldigt intressant i den bemärkelsen att det är
den kollektivistiska prägen som gör det unikt. Det är anledningen till att hedersförtrycket inte är så som exempelvis kanske Feministiskt initiativ ofta har propagerat, som vilket annat våld som helst, är ju för att det finns en identitär kollektivistisk prägel på det här förtrycket, där man liksom skapar en tillvalo där den som är utsatt konstant är granskad och övervakad, och hela liksom familjer och släkter är involverade i ett spel som inte bara liksom orsakar psykiskt lidande utan också tyvärr ofta resulterar i liksom grymma våldshandlingar. Och det är ju just av de personerna som ska stå en närmast. Och just den här situationen gör att det är en väldigt unik form av förtryck som man inte kan hantera som annan typ av förtryck och annat slags våld. Liksom. Och det där är ju väldigt intressant, alltså om man tar det i perspektivet kring just identitetspolitik, relativism, intersektionalitet. Det är ju mycket de resonemangen som har legat till grund för att just de här frågorna har blivit motarbetade under så lång tid. När min partiledare Nyamko Sabuni var först ute i de här frågorna, då var det direkt rasiststämpeln. Och det är ju väldigt intressant, för det är ju svårare att slänga sig med sådana begrepp mot personer som Nyamko eller jag exempelvis är väldigt bekväm i att prata om hedersfrågor, trots att jag personligen aldrig har varit utsatt. Och hur kommer det sig att jag så bekvämt kan sitta och prata om de här frågorna? Det är ju intressant i sig. Och jag tror liksom att det definitivt är så att identitetspolitiken har förhindrat diskussioner kring hedersförtryck, där man helt enkelt har prioriterat sin egen bekvämlighet och sin egen komfort i att det är svårt att prata om frågor som kultur och religion framför de här unga flickorna och också pojkarna som utsätts liksom frihet. Den har man lagt åt sidan för sin egen bekvämlighet, att det är svåra frågor, det är känsligt, det är jobbigt, och då pratar man hellre om att ja, men det här, det är hur de gör det. Det är liksom en annan identitet, en annan grupp, och därför så ska de få liksom agera ut efter sina egna värderingar och traditioner. Så jag tror att identitetspolitiken präglar vårt samhälle mer och mer, och jag tror att den förhindrar diskussioner kring hedersfrågor. Men jag tror också att man har lärt sig mer om vad hedersförtrycket är, och att vi därför ändå rör oss framåt på något sätt. Mm. Tack Romina. Innan vi går vidare, vill någon kommentera om något som andra har sagt? Ja, Nicke? Nej, men jag tycker att liksom, det har sagts många bra saker, och den här liksom, som Romina nämner, den här, där Gudrun Schyman sa något i stil med att det är samma talibaner här som där, och liksom, våldet är detsamma, och jag satt och researchade och det fanns liksom hur mycket som helst så här, konstutställningar som har relativiserat de här sakerna och sagt att det är samma sak och sådär. Och jag minns en debatt från jag tror att det var 2015 eller någonting i SVT Opinion, när de här frågorna var uppe på agendan. Och jag tror att det var Alice Teodorescu som sa det ganska väl, den här skillnaden att liksom, ja, men när en man har slagit sin fru i Sverige, då har det varit skambelagt bakom husets lyckta dörrar och man pratar inte om det. Det som sker i vissa delar av förorten nu sker i hederns namn, det är liksom påhejat och subventionerat av en hel släkt. Och det ena ska givetvis inte tolkas bättre eller sämre eller mer eller mindre skonsamt än det andra. Men apropå att det är två olika saker, och nu är ju tack och lov frågan om att införa en egen brottsrubricering, som jag vet att Åsa Lindhagen har varit för, och det var en del av Liberalernas krav i januariöverenskommelsen. Jag vet att Dana är för det och jag är för det, men det har ju tagit tid för att se det som ett eget brott och som någonting annat än det vi alltid haft eller ser i övriga delar av Sverige. Mm. Får jag bara tillägga en kort grej där? Absolut. Ett citat som Birgitta Olsson sa för länge sedan som jag gillar väldigt mycket, det är: det finns manliga skitstövlar inom alla kulturer, men en del kulturer har större acceptans för manliga skitstövlar. Och det tycker jag också är en bra sammanfattning. Ja, men jag skulle säga att när det gäller intersektionalitet, det tycker ni att det också finns en skillnad mellan... I början kanske det fyllde en funktion, och särskilt när det gäller biologiska egenskaper som hudfärg eller kön eller sexuell läggning. Men det blir mer problematiskt när det gäller religion och kultur till exempel.
om vi börjar att ta hänsyn till kultur och religion. Det blir mer problematiskt än att ta hänsyn till exempel till diskriminering på grund av hudfärg eller kön. Vad tycker ni om det? Dana? Ja, alltså vi i ett demokratiskt rättssamhälle måste ju hela tiden avgöra vågskålarna mellan olika rättigheter. Och det gör vi ju hela tiden. Exempelvis, hur långt ska polisen få gå för att integritetskränka någon för att kunna lösa ett brott? Nu är det liksom den individuella integriteten versus statens våldsmonopol. Och där gör vi ju en avvägning. Och samma sak är det ju när det kommer till människors så kallade religiösa eller kulturella uttryck som skyddas av religionsfriheten. Och när de kulturella och religiösa uttrycken inskränker på någons individuella frihet, vilket är en lagstadgad rättighet här i Sverige. Så den debatten tycker jag är jätteviktig att vi har. Men för mig som liberal är det självklart vilken rättighet som går först och som alltid går först. Och det är individens vilja och individens rätt och individens liv. Och den tycker jag ska vara vägledande för alla de avvägningar vi gör, oavsett om det handlar om statens våldsmonopol eller rättssäkerhet eller kulturella uttryck. Mm. Men till exempel om vi, jag vet inte, ibland är jag lite skeptisk att fokusera för mycket på bara individens vilja. Eftersom jag anser att det finns vissa värderingar som tillhör inte till en liberal demokrati. Till exempel om vi säger homofobi till exempel. Ja, eller hets mot folkgrupp till exempel. Ja, det finns vissa som säger ja, jag tycker att homofobi eller homosexualitet är en synd eller förkastligt eller vad som helst. Men om jag diskriminerar inte aktivt mot en person som är homosexuell, så det är inte ett problem. Nej, men jag förstår absolut. Och det är ju det som är det vackra med liberalismen, att du är fri tills din frihet inskränker på någon annans frihet. Och åsikter kommer vi aldrig kunna förbjuda, och det är inte önskvärt heller. Men om dina åsikter och ditt uttryck för de åsikterna eller de handlingarna du utför gör livet för jävligt för någon annan, då har vi ju lagar mot det. Exempelvis hets mot folkgrupp, exempelvis antidiskrimineringslagar. Också ett annat exempel är ju grov kvinnofridskränkning, som vi har infört specifikt gentemot mäns våld mot kvinnor. Det finns ingen grov mansfridskränkning exempelvis. Det finns grov fridskränkning och så finns det grov kvinnofridskränkning. Så det är ju det jag tycker är så vackert med den liberala principen, att du är fri tills du inskränker på någon annans frihet. Och den tycker jag är ganska enkel att tillämpa. Nicke och sen Romina. Nej, men jag håller ju helt med om att det är såklart att det här samhället ska finnas värderingar som inte är valbara. Och jag fascinerades av hur otroligt provokativt det uppfattades när Ebba Busch Ebba Busch var ute och sa de sakerna. Alla skrattar. Och det kom så här: ska man gå hem och knacka på dörren och lyssna på vad sitter folk egentligen och tänker och pratar kring middagsbordet? Nej, det är såklart man inte ska göra. Men som kristdemokrat och som konservativ så menar jag att det finns liksom, och Dan är också inne på det, liksom, någonting mer än bara den enskilda individen och sen lagstiftningen. Alltså vi har liksom moral och kulturer och hur människor möter varandra i vardagen och pratar till varandra. Aktivt skadar du eller inkränker på en annan människas frihet genom att behandla den illa eller inte ta den i hand på grund av att den är kvinna och du är man? Nej, det kanske du inte gör. Kan du lagfällas av det? Ja, det är högst svårt kanske att bevisa det eller liksom lagföra det. Men överlag så tycker jag att det finns liksom, och i hela integrationsdebatten inte minst, har vi varit duktiga
eller dåliga rättare sagt, på att prata om att vissa saker, och, eller så här, jag tror att det politiker säger och det vi pratar om också får en effekt. Och pratar vi om att det finns inte värderingar som är, eller finns vissa värderingar som inte är valbara, tror jag att det kommer bidra till ett samhälle där människor är mer uppmärksamma på hur andra behandlar folk, att man kan få bort passiviteten när någon behandlas illa. Så att utöver just den enskilda människan och lagstiftningen så har man också en moral som kretsar i samhället till vardagen. Och där är det, och just därför är det viktigt att i alla fall i retoriken kanske vara lite uppfostrande kring de här frågorna. Och sen ska jag säga en sak bara om intersektionaliteten. Vi har tolkat att det också kan handla om jag förstår det rätt, om liksom vart ens olika privilegier som vit eller som kristen eller kontra muslim eller funktionsvarierad eller så. Och jag kan tycka att den slår fel när man pratar om hedersfrågor. Att, alltså så här, det finns ju inom liksom kristna religiösa samfund och liksom delar typer av hedersnormer också, ska sägas. Alltså oskuldsnormer, att man inte får, jag menar, vi har historiskt sett, för att säga emot vad jag själv sa i början, liksom behandlat flickor som blir gravida utanför äktenskapet otroligt illa. Men vi är dåliga att prata om det offerskapet, för vi antar att de här liksom vita svenska kristna är överordnade eller privilegierade. Sen tror jag man ska som sagt inte blanda äpplen och päron, men det är väl kanske eventuellt ett bakslag av intersektionaliteten också. Mm. Romina? Oj, det finns så mycket jag vill säga så jag måste prioritera lite här. Men jag tänker främst på det här med alltså grundläggande värderingar. Så här, alla måste ju inte tycka samma, för vi har åsiktsfrihet i Sverige. Däremot så kan man ju, ja, men precis som Dana går in på, man kan inte inskränka andras rätt till den friheten hur som helst. Och man kan liksom inte låta sina värderingar avgöra andra människors liv. Och där tror jag att så här, det är klart det handlar om lagstiftning, men samtidigt, jag minns förra året hos GAPF i Almedalen så sa Hanif Bali en rolig grej. Han sa, ja, men vadå, du kan inte gå till ett syskon och säga du får inte kalla din syster för hora. Och sen så löser det sig. Utan alltså, det är frågor som är djupare på ett sätt. Och man måste jobba på det mer på ett djupare plan. Det handlar inte bara om lagstiftning. Utan det handlar också om liksom, men, vilka värderingar som genomstyrar ett samhälle. Hur man hanterar de här frågorna i skolor. Alltså, det är liksom en väldigt mycket bredare grej på det sättet. Och Nike går in på det rätt bra. Att, så här, ja, men, om politiker pratar på ett visst sätt om liksom, lagarna vittnar om en viss liksom sätt att hantera olika saker, ja, men då rör sig ofta samhället åt det hållet. Men man kan liksom inte tvinga folk eller säga åt folk hur de ska bete sig mot sina familjemedlemmar. Och man kan inte ändra värderingar på samma sätt som man kan ändra annat genom att så här, ja, men, sätta en lag som förbjuder att du, jag vet inte, kör rattfull. Det är inte samma sak som att sätta en lag med liksom straff mot hedersförtryck. Och där tycker jag liksom att identitetspolitiken i relation till hedersfrågorna är väldigt intressant. Alltså, jag tycker att det är väl väldigt tydligt att det finns en koppling. Exempelvis så ser man ju jätteofta män som kontrollerar tjejer och kvinnor med hänvisning till sin religion. Liksom. Och med religionen som grund kräver att man liksom häver sig eller böjer sig för gruppens vilja, för identiteten, trots att man egentligen vill något annat. Så jag vet inte hur många gånger jag har sett i kommentarsfält killar som är såhär, ah, men du som är muslim, varför är du så lättklädd? Eller varför står du med den här killen om det är en tjej som har slöja? Och liksom går in och ska bedöma deras liksom relation till sin tro. Och det tror jag är otroligt skadligt. Och jag tror liksom att det finns massa sätt att arbeta emot det här, men jag tror inte bara att det gäller lagstiftning. Exempelvis 2014, nu är det 6 år sedan, så tog jag och några andra, vi läste en artikel som Zelia Dagli skrev i, hon skrev om att hon inte kunde röra sig fritt i Järvaområdet och att hon fick kritik för att hon klädde sig och att hon ser att andra får kritik för att hon klär sig. Och då gjorde vi helt enkelt så i mitt ungdomsförbund att vi tog på oss korta shorts och linnen med djup urringning och sen så åkte vi till Husby och satte oss på ett fik där och hängde bara i områden ett tag. För att liksom bara demonstrera på ett sätt eller manifestera att så här, nu tycker jag göra det här för att jag har rätten att göra det och liksom föregå med gott exempel. För det är det handlar om, alltså just det här oberoendet. Man måste veta att
ja, men jag kan göra det här om jag vill det. Sen om man gör det eller inte, det är upp till individen. Sen om man vill leva med vissa traditioner och viss kultur, då har man all rätt att göra det. Om man vill bära slöja, då har man rätt att göra det. Men man ska alltid veta att om man inte vill bära slöja, då kommer samhället hjälpa dig. Om du har andra som säger att du inte får det. Mm. Tack, Romina. Innan jag släpper in Klara och Dana, jag vill bara kommentera. Jag tycker att det är ibland problematiskt när vissa betraktar att kritik mot värdering som någon form av inskränkning av frihet. Till exempel om man ibland man kritiserar hijab och folk säger ja, men det du genom att kritisera hijab du inskränker den personens rätt till att bära hijab till exempel. Och det är samma sak när det gäller ibland religion. När jag kritiserar islam, det finns folk som kom till mig här i Sverige och säger man, Oma, du kan inte kritisera islam i Sverige, vi har religionsfrihet här. Mm. Så det, ibland finns det den synen på frihet, att man har frihet att inte kritiseras. Mm. Och jag skulle säga också att det handlar om synen på moral. Till exempel om vi tycker att jämställdhet är en bra princip, så för mig måste vi verka för att alla ska anamma det, eller tro på jämställdhet. Inte genom lag, men för att predika för det eller kritisera dålig syn på kvinnor eller på sexualitet. Så det finns en nyans där. Jag tycker ändå att så här, det är väldigt intressant, alltså just det här med slöjan och religion, det är verkligen någonting. Jag tror jag har pumpat ut det på min Twitter så många gånger, jag gör inte det längre, jag har inte gjort det de senaste åren. Jag kanske borde damma av den gamla grejen och skriva den igen, att så här, religion har inte rättigheter och så här, värderingar har inte rättigheter och slöjan i sig har inga rättigheter. Men personen som har en religion och som har en tro och som bär en slöja, den personen har rättigheter som jag vill skydda. Men själva slöjan, herregud, jag kan sitta och kritisera den hur mycket jag vill, tycker jag. Och så här, jag tror att det, den där också den där liksom, att man är så rädd för att prata om sådana frågor, så rädd för att kritisera, det är också liksom någonting som grundar sig egentligen i rätt mycket okunskap. Alltså, exempelvis med er organisation GAPF, det är ju jättemånga som inte tänker på att så här, men Pela var ju kristen. Och alltså bara liksom att man tänker att ja, men det här är liksom anti en viss religion och därför så ska man inte. Fast det är klart man får kritisera religioner som liksom som sätt och som liksom tro och som religion. Det är klart att man kan kritisera det, men personen som har en specifik religion, den ska inte behöva bli utsatt för liksom påhopp och kritik på ett liksom dåligt sätt och på ett liksom trakasserande sätt. Det är ett problem. Det är ett problem i religionsfriheten, men inte att kritisera själva religionen. Mm. Men jag vill poängtera också att vi på GAF har aldrig sagt att hederskultur handlar bara om islam. Mm. Vi anklagas för det ofta, någon anledning. Men jag vill, det var en situation någon gång i Almedalen. En kvinna i hijab kom till oss på lokalen. Och hon var väldigt upprörd och sa till mig, men jag är inte förtryckt eftersom jag bär hijab. Och jag sa, men jag har inte sagt det, men kan vi enas om vad hijab betyder? Och vi gjorde det, att det handlar om kyskhet. Hon tyckte att det konceptet om sexuell renhet är något bra. Och jag tyckte inte det. Men hon sa till mig, du får inte kritisera det eftersom det är min trosfrihet, religionsfrihet. Och jag frågade henne, okej, vad tycker du om homosexualitet? Hon sa, ja, men jag tycker att homosexualitet är en synd och är fel. Men homosexuella får göra vad de vill. Och du får inte kritisera det heller. Så det blir väldigt problematiskt om man får inte kritisera vissa idéer eller värderingar eller religion. Men okej, jag släpper in Klara först. Klara? Jag var mutad. Fruktansvärt att man inte lärt sig som vid det här laget. Men ett liberalt citat som jag tänker är relevant i det här är ju att liksom min rätt att svinga med armen slutar där din näsa börjar.
Och att det enda vi kan lagstifta om egentligen är ju just liksom när armen slår näsan. Men liksom svingandet i sig är också ett problem. Och det är liksom de rörelserna på väg till liksom, ja, men ett mätbart liksom våld eller förtryck som går att straffa. Och där räcker ju inte att bara förändra lagstiftningen. Och det finns så många stora liksom, mörkertal också i diskrimineringen som sker i Sverige. Som jag tror också har lett till den liksom, identitetspolitiska utvecklingen. Men så att en grej som vi i Grön Ungdom vill ha är frivillig jämlikhetsdata. Så jag tänker mig att ni är kritiska till. Men i alla fall. Just för att vi har så lite statistik och data över hur diskrimineringen ser ut i Sverige idag. Och vi vet ju såklart att det händer, men det känns som att vi inte riktigt kan göra något åt det. Och det är det vi vill genomföra. Dana? Ja, alltså precis som Romina har varit inne på så räcker det ju självklart inte med bara lagstiftning, utan det handlar ju om att förändra attityder och det handlar om att förändra kulturer inifrån. Alltså den bästa och mest hållbara av lagar är de som kommer nerifrån och upp, inte uppifrån och ner. Precis som att tvångsinföra demokratier i länder som tidigare varit diktaturer, de blir fulla av korruption och sen faller de samman. Utan folk måste ju få driva sina egna revolutioner. Men sen här i Sverige, när vi har haft den här demokratiska processen och vi har drivit vår egen revolution och sen har vi satt de här lagarna, då är det de som gäller. Och här kommer den väldigt spännande frågan om just integration in. För att förändra attityder, i det här fallet bland grupper och kulturer som utövar hedersförtryck. Som anser att det hedersförtrycket är en del av deras kultur eller en del av deras religion eller en del av deras ansvar att utöva gentemot sina döttrar och söner, för att de ska förändras och i sin tur för att deras barn ska förändras. För det är inte självklart att de här barnen gör uppror, utan de kan sluta med att de förtrycker sina egna barn i sin tur. Och då handlar det ju om integration, och den integrationen måste ju in på alla samhällsplan, och den måste in tidigt när man anländer till Sverige, och den måste in i skolan, och på alla möjliga sätt så måste man helt enkelt informera och utbilda och faktiskt lite uppfostra, även om jag ogillar det ordet, men eftersom det rör sig om så viktiga frågor som handlar om liv och död för många, så har man inte råd att vänta på det här nerifrån och upp alltid. Särskilt inte när vi redan har etablerat de här principerna i Sverige. Ett exempel som jag gillar att gå tillbaka till, det är ju 1979 så var Sverige först ut i världen med att lagstifta mot barnaga. Och den lagstiftningen kom inte nödvändigtvis nerifrån och upp, utan det var staten som bestämde att det här ska vi inte ha i Sverige, och vi är först ut. Och på några år bara så ändrade med hjälp av lagstiftningen attityden mot barnaga helt i Sverige. Så lagar kan ju också användas för att förändra attityder. Säger man att det här är oacceptabelt och lagför man de människor som beter sig på det sättet eller så bryter mot lagen, då blir det ringar på vattnet och utvecklingen kommer ske snabbare. Men jag tycker att det finns en linje att i de frågor där man inte har råd att vänta på nerifrån och upp, alltså där individers liv krossas och förstörs på grund av de här attityderna och den här våldsutövningen som finns i hederskulturen, så har man inte råd att vänta på utbildning, man har inte råd att vänta på integration, utan då måste man vara stenhård på att det är det här som gäller, punkt slut. Nicke? Ja, och jag tänker bara kort liksom, nu när vi har pratat lite om lagstiftning. Ja, för mig att det finns en sak som GAPF har förespråkat, som Kristdemokraterna har förespråkat och som nu även, jag tror att regeringen har presenterat något liknande. Och en modell som man har i Storbritannien bland annat, där man kan säga åt föräldrar, alltså när man misstänker att föräldrarna har fört liksom, sin son eller dotter utomlands och giftits bort eller liknande, så kan man säga åt dem att de har 48 timmar på sig att uppvisa vart barnet befinner sig, och kan de inte göra det så har man rätt att anhålla dem, tror jag det heter. Och det är ju liksom
återigen så här, ett kvitto på, eller jag tycker att ett sådant förslag nu att det liksom har aktualiserats i politiken, är ett kvitto på att man har börjat se hederskultur som, och förtryck som, ja, men som något eget, och liksom, vi kan inte behandla det på samma sätt som vi alltid har tittat på olika typer av våldsutövningar. Men om den här liksom, det är ju, eller det har ju varit en ganska kravlös integration i Sverige. Och den kommer oftast från liksom, ja, men så här, svenska, snälla myndighetskvinnor som känner lite så här, ja, nej, men nu ska vi, så fort man kommer till Sverige, då, så, ungefär som bilar, så fort man kommer innanför landets gränser börjar man köra inom eller enligt landets trafikregler och på liksom rätt sida vägen. Och det vi har varit inne på är att så fungerar det inte riktigt med människor. Det är ju liksom tänkande egna varelser. Och just den här kravlösheten har ju resulterat i grund och botten tror jag mycket dumförklarande. Alltså förväntandet att människor som kommer hit inte behöver eller skulle inte klara av, rättare sagt, att kamma sig, skaffa sig ett jobb, gå på liksom SFI-utbildningen i tid och ordning. Utan liksom, ja, det kan man inte riktigt förvänta sig, så att de får bara komma hit och sen sväva omkring. Och man kan inte heller förvänta sig av dem att de ska följa liksom, ja, men västerländsk liksom, kultur och värderingar som råder i det här landet. Och apropå att kritisera religionen, jag tycker att det är superviktigt att kritisera religionen. Det är så religionen har liksom förändrats, det är så vi fick en upplysning i västvärlden som man fortfarande inte haft inom till exempel islam. Och kritiken av religionen har ju lett till liksom enorma, inte bara sekularisering av samhället, men också på många områden en förbättrad tolkning av religionen, om man ska säga. Så det är ju helt nödvändigt. Men är det någonting jag vill verkligen liksom poängtera, så är det just att liksom vi måste få slut på den liksom dumförklarandet av människor som kommer hit och den kravlösa integrationen när det kommer till värderingar och liksom utbildning och jobb och så. Romina? Jag måste ändå säga att så här, jag tycker det finns, det är ändå en balansgång i viss mån, för att en liksom något man ska vara, jag håller verkligen med om det här med liksom myndighetstanter som är allt för liksom snälla mot, det finns ju massa exempel på saker som skett i Sverige med motiveringen att ja, men det här är vårt sätt att göra det på, det här är vår religion, det här är hur vi gör det, som är totalt inacceptabla, som är liksom enorma inskränkningar av barns rätt till liksom ett liv, till det livet de enligt lag borde ha rätt till i Sverige liksom. Men samtidigt så finns det ju rätt många gråzoner. Alltså, det finns ju massa grejer som är tradition och värderingar som vi vill tillåta variation i. Och så här, var går gränserna för vilka värderingar och vilka traditioner som är dåliga och vilka som är acceptabla liksom. Exempelvis så här, jag har inte sett att KDU eller Kristdemokraterna vill liksom se problemen som finns med religiösa friskolor i Sverige. Där i alla fall jag med liksom näbbar och klor sett till att Luft nu är emot, i alla fall än så länge, några månader till, är emot religiösa friskolor av den rakt upp och ner anledningen att jag allt för många gånger får höra om en vänner som har gått i kristna friskolor i områden där KDs partiledare bor exempelvis och blir uppkallade till rektorn för att de har skaffat pojkvän. Alltså, eller liksom får blir behandlade på ett liksom extremt konstigt sätt om man verkligen ska se till barns liksom, och ungdomars rätt till frihet. Så det är en balansgång, alltså det är inte svart och vitt i liksom vilka värderingar och traditioner som ska råda och vilka värderingar och traditioner som är västerländska och inte. Där liksom, jag minns när Ebba Busch skrev en artikel om en debattartikel om att förorten hade mått bra av fler kristna värderingar. Och det där är ju för att hon utgår från hennes syn på vad kristna värderingar är och plockar russinen ur kakan, allt som är fint med kristendomen. Men det finns ju massa som man också kan kritisera och som förorten absolut inte behöver mer av, utan tvärtom mindre av. Så jag tycker att
det är väldigt svårt att från politikens håll, som Dana sa det väldigt bra, uppifrån och ner arbeta med sådana frågor, utan det är, liksom, det är mycket mer komplext än så. Det går inte att svart och vitt liksom på det sättet banka in traditioner och värderingar, utan det, för mig handlar det mycket mer om oberoende och om att individen ska ha styrkan och medvetenheten och kunskapen och faktan och stödet på riktigt från, oavsett vilken kommun du bor i, att ta dig ur en sån situation, mer än att ändra hur olika familjer väljer att hantera sånt här, för jag tror inte det går. Jag tror man är för, då är man lite för optimistisk, tror jag. Ja, jag vill säga också att det är också ett förslag från GAP för att förbjuda religiösa friskolor. Men det är intressant. Finns det värderingar som är rätt eller fel, eller bra eller dåliga, eller finns inte? Är det helt subjektivt? Ja. Alltså så här, du ska vara lite självkritisk och kommer resonera mig fram till någon typ av svar. Jag ska försöka hålla det så tydligt som möjligt. När jag gick med i KDU och liksom hamrade på mig att jag var konservativ, då var det så här, det finns universella rätt och fel som inte bara är liksom, ja, du får inte skada en annan människa och ditten och datten, utan det finns också liksom, vi är i grund och botten väldigt mycket dygdetiker. Och sen ska jag vara helt ärlig också att jag har väldigt svårt att säga att det här är det som bevisar att den här dygden är rätt och fel. Så att, och vi skämtade här innan om vi skulle säga, ja men Jesus säger väl så rätt och fel. Det tycker vi inte, vill jag bara understryka nu. Jag försöker lätta upp stämningen. Men det jag däremot tror är att man kan titta historiskt på vad har fungerat och vad har inte fungerat. Vad har byggt, eller när har samhällen fallit samman? Vad har liksom, ja men vad har inte fungerat historiskt för länder eller nationer eller samfund eller liknande, och dra lärdomar ifrån det. Och då kan man se att överlag att länder som är liksom solidariska, eller de har stor utbredd solidaritet, gemenskap, samhällsgemenskap är superviktigt. Och det är väl mer liksom samhällsmässiga lärdomar man kan dra. Man kan se att inget land som har strävat efter att bli en gigantisk stormakt har hållit i längden, till exempel. Men sen liksom, alltså till slut är de här grundläggande respekten för en människas värde, alltså människovärdet, ofullkomlighetstanken, idén om att en människa aldrig kommer bli perfekt och också ska få en liksom, få förlåtelse. Vad sa du? Människovärdet, det är inte moral. Jo, det är moral, men jag anser att det är liksom objektiva, det är objektiva rätt, eller liksom naturrätten, eller det är liksom universella rätt och fel. Tack Nicky. Klara och sen Dana. Jag tror att det inte går att styra ett samhälle utan värderingar, oavsett om det är rätt eller fel. Och att det här också, alltså just frågan om värderingar, är en sån där man hamnar någonstans i ett mellanting mellan subjektivt och objektivt. Det är ingenting som är rent. Liksom, det är någonting som en majoritet i till exempel i Sverige kan tycka att alla människor är lika värda eller vad det kan vara. Men att det går inte att ha ett politiskt system som inte, eller som grundar sig på liksom ren empiri och fakta, utan att man har i någon slags värdering. Och då blir det ju en norm av vilka värderingar som är rätt och fel, även om det inte alltid är uttalat. För jag tror att det är också en sån konversation, alltså en fråga som ofta sker i det dolda, att vi tänker inte på värderingarna som vi har för att vi tar dem för givet så mycket. Och tänker inte på liksom vilka värderingar som är rätt förrän vi upptäcker att aha, de här tyckte vi var fel. Och att det är så svårt att verkligen sätta fingret på och förklara hur man själv resonerar och ifrågasätta det. Dana? Ja, jag tror att frågan om att styra ett samhälle utifrån moral och moraliska föreställningar blir allt mer och mer förlegad, utan vi istället måste prata om resultat. Vad är det för mål vi har för det här samhället? Vad är det för saker vi vill uppnå med våra lagar? Och sen stifta lagar eller politik utefter de målen. Det är det som jag anser är skillnaden. För jag måste säga att
frågan om rätt och fel, det är ju en rent filosofisk fråga, och det beror på vem man frågar och det beror på vilket land man befinner sig i och vilken kultur man befinner sig i. Sen om vi här i Sverige eller individer i Sverige har uppfattningar om vad som är rätt eller fel, även om det finns en kollektiv uppfattning om vad som är rätt eller fel, betyder det att det är rätt eller fel bara för att det är fler människor som tycker det än de som inte tycker det? Jag skulle svara nej på den frågan. Den går inte att svara på genom ett majoritetsbeslut, men det blir sant för oss. Så. Och jag tror att om man låter etik och moral styra politiken, då får man ett ganska stelbent konservativt samhälle som inte utformar politik och lagar och regler som är det bästa för samhället och är det mest effektiva för samhället. Men sen å andra sidan, vi utformar ju vad vi vill och våra viljor är styrda utav den moral vi har. Så det blir ju liksom det är liksom kyckling eller ägget fråga. Men jag tycker absolut inte att politiker ska utforma politik utifrån sin moraliska uppfattning. För då tror jag att man skapar lösningar som riskerar att inte lösa problemen. Precis som vi pratade innan med intersektionalitet, att det är viktigt att lyssna på de som blir påverkade. Om jag inte tillhör den gruppen som blir påverkad och jag utformar lösningar utifrån min moraliska kompass, då finns det ju ingen säkerhet för att de lösningarna som jag utformar kommer att vara effektiva. Så jag tycker att effektivitet är otroligt viktigt att lyfta fram när man är politiker, och man ska låta de sakerna styra. En mer pragmatisk syn, tror jag. Ja, men innan jag släpper in er, jag har bara några kommentarer. Men jag tycker att vi använder moral hela tiden. Om vi säger att till exempel, ja, varför inte tillåta våldtäkt eller könsstympningar, det är allt, det är moral. Så jag är lite, ja, jag vet inte, skeptisk. Jag säger inte att moral inte existerar. Den styr ju våra värderingar, absolut. Men sen så, om man skulle också titta på vad skulle konsekvensen vara om vi tillät våldtäkt, vad skulle den konsekvensen vara? Ja, det skulle vara att vi får ett land med rädda kvinnor som inte vågar gå utanför dörren, som inte vågar arbeta, som inte kan utvecklas, som inte kan skaffa sig en ekonomisk självständighet, och då skulle hela vår samhällsekonomi kollapsa, exempelvis, förutom att vi skulle ha massa kvinnor som tar livet av sig. Så att tillåta våldtäkt är ju varken moraliskt rätt för oss eller särskilt gynnsamt för de mål vi vill ha för Sverige. Så det tycker jag är en helt rimlig lag ur båda perspektiven. Mm. Ja, och därför är jag faktiskt kritisk till intersektionalitet som jag tror leder till identitetspolitik och kulturrelativism och moralrelativism. Eftersom intersektionalitet bygger på identitet fortfarande. Det är inte en person som vad som helst. Så det handlar om identitetspolitik. Och sen måste man tillskriva en identitet till den gruppen. Som till exempel, muslimer, de lever på det sättet. De är mer konservativa till exempel. De tror på kyskhet. Och det blir mer, det handlar mer om identitet än om värderingar i sig. Till exempel om jag kritiserar hijab mot en svart kvinna i hijab, det kommer inte handla om det jag ser eller det hon ser, det kommer handla om identitet. Och jag kan inte vinna då, till exempel. Så intersektionalitet för mig, det ger människor rätt anspråk på sanning och moral. Och det är problematiskt. Ja, och allt förstås handlar inte om lagar. Det är också, det finns en funktion till sociala normer och stigmatiserande av vissa värderingar som homofobi eller kvinnohat eller allt detta också. Men Klara och sen Nicke. Jag vill börja med att besvara lite vad det Dana sa om
dels att mål och resultat är väldigt olika saker också. Att sträva efter liksom det bästa och det mest effektiva, det är ju också värderingsfrågor. Så att oavsett hur man gör så fastnar man ju liksom i en moral och värdering som inte går att undgå. Jag tror samma sak egentligen om intersektionalitet. Att välja att bortse från ett intersektionellt perspektiv är ju också ett ställningstagande. Och att allting är ju liksom intersektionellt till en viss grad. Och absolut att det kan ha lett till en identitetspolitik som har haft vissa nackdelar till sig. Men det har ju också gjort, tror jag, att många har kunnat engagera sig på ett annat sätt än de varit bekväma med innan och kunnat liksom yttra sig på ett eget sätt. Samtidigt som det såklart också är en risk, som vi sa innan, att det tystar mer och att det blir mer fokus på identitet än på frågan i fokus, som i exemplet som du gav, Omar. Nej, men alltså, jag tänkte bara apropå det här med liksom effektivitet och mål och sådär, alltså ett annat sätt utifrån liksom hur man formar politik, som förvisso berör ett annat område. Om man pratar liksom, vad ska man lägga pengar på i till exempel en kommun? Så här, ja, vi kanske vinner mer, det kanske är mer ekonomiskt gynnsamt eller tillväxtmässigt rätt att bygga ett nytt museum eller ett badhus. Men vi har brist på äldreboenden. Är det rätt att bygga någonting som fler tycker kommer uppskatta, som vi kommer tjäna mer på ekonomiskt, eller att bygga någonting som upprätthåller äldres värdighet men kommer kosta mer för kommunen? Där gör man ju också en moralisk avvägning om vad man tycker är rätt och fel, eller dygdigt eller odygdigt, eller ja, vad man nu än utgår från för etik. Så att det är ju oundvikligt att vara någorlunda moralisk eller värderingsmässig i politiken, det är vi hela tiden. Och angående intersektionalitet, alltså, och identitetspolitik, det jag har svårast för med den är egentligen att den är just den här liksom otroliga fördela in människor i fack. Jag tror att den sätter väldigt många liksom invandrare så här, eller som har kommit till Sverige, i just den här limbon av att såhär, jaha, men var kommer du egentligen från? Alltså känslan av att aldrig riktigt bli, inte höra hemma där man kommer ifrån, och inte heller riktigt någonsin landa och komma hem till Sverige, utan såhär, ja men vad kommer du egentligen för, vad är ditt perspektiv på det här utifrån din etnicitet, vilket kan vara efterfrågat när man pratar om lösningar och liknande. Men jag skulle säga såhär, jag som kristdemokrat gillar ju liksom idén om personalismen, om att ibland är jag i min familj, där är jag lilla syster, och när jag spelar fotboll, då är jag högerytter, då är det min identitet. Men jag svensk är också min identitet, för jag är född, uppvuxen och integrerad här. Och ibland så är jag AIK-supporter, alltså jag har hela tiden olika identiteter, och det är så förbannat svårt därmed att hålla mig ansvarig eller sätta mig i någon typ av stämpel som privilegierad eller oprivilegierad eller som ett offer, för att jag är mer än de här liksom yttre attributerna som hudfärg, trosuppfattning eller för den delen kön eller sexuell läggning eller så. Och där trasslar man ibland till det. Jag tycker att intersektionaliteten blir trasslig när den försöker rangordna människors tolkningsföreträde utifrån de här yttre attributerna, för man är så mycket mer än det. Mm. Ja, men när det handlar om värderingar också, kan det bli lite problematiskt ibland när, även om det är personligt val eller individer inte direkt inskränker någon annan. Till exempel, det är kyskhet och oskuldsideal som är den främsta faktoren i som leder till hedersvåld och förtryck, till exempel. Så för mig, det finns en skillnad om en kvinna säger till exempel, jag har inte sex eftersom jag inte vill. Eller om hon säger, jag har inte sex eftersom det är moraliskt fel. Påverkan på individen skulle vara samma sak, men den andra påståenden är moralisering som sprider de värderingar som kommer förtrycka andra som lever under strukturen. Förstår ni mig? Ja. Ja. Jag delar verkligen den här bilden av att
att intersektionaliteten absolut har ledit till en trasslighet. Men jag tror också att det trasslet är ett nödvändigt ont. Och att liksom den kategoriseringen och liksom att sätta folk i fack och vad heter det, label och så, att det också är ju alltså med anledning av, med målet att man ska kunna leva utan dem och att alla ska kunna liksom leva i ett jämställt samhälle där de inte diskrimineras mot just på grund av de här facken eller inte är särskilt privilegierade just för att man är liksom AIK eller liksom, ja, det är man inte. Men så det, jag tänker att det också är ett gupp som vi befinner oss i nu. I och med att identitetspolitiken har blivit just så stor. Men jag upplever i alla fall att den håller på att liksom gå neråt igen. Eller att det är på väg att hända i alla fall. Och det tror jag är bra för politiken. Ja. Tack Clara. Vi kan prata hur långt som helst om det. Men tiden går ut. Romina, väldigt snabbt, kort. Ja, nej, jag tänkte bara, alltså, angående identitet. Så, jag sa ju det där i början att jag ändå uppfattar att vi blir mer och mer identitära och tänker mer och mer i kollektivistiska termer. Så tänker jag, ja, men dels på liksom hela Black Lives Matter-rörelsen och demonstrationerna som har varit nu, så är det väldigt många som liksom, ja, men för, ja, den här kvinnan som är polis som liksom ska ta ansvar för vitas förtryck och annat. Alltså det är ändå rätt kollektivistiska resonemang som jag tycker mig ser spridas bland ungdomar. Och så här, jag känner mig extremt obekväm med det och jag har ju också väldigt lätt för att prata kritiskt mot det här. Eftersom jag har invandrarbakgrund så kan jag lätt sitta och prata om hur det ska vara och inte ska vara. Men när mina liksom kollegor i mitt förbund som är vita män försöker göra samma sak, då får de helt annan kritik än vad jag får. För mig har man mycket mer respekt när jag för den här debatten, så jag försöker göra det så mycket som jag bara kan. Jag tänker att det är min skyldighet, men jag är exempelvis väldigt emot kvotering, eftersom att jag som kvinna hade avskytt om jag var på en plats och visste att jag är där för att jag är kvinna och för att jag ska vara där för att balansera ut könsinbalansen, eller att jag har fått den här platsen trots att en man hade kunnat få den endast för att mitt kön är underrepresenterat just nu. Jag hade inte känt mig respekterad i den utsträckningen jag vill om jag var i ett sånt sammanhang. Och jag avskyr när jag ibland märker att jag exempelvis i Almedalspaneler är inbjuden bara för att de behöver någon kvinna med invandrarbakgrund som kan stå där. Jag hatar det där, jag avskyr det. Jag vill att man ska se mig för mina meriter och det jag kan, det jag har i huvudet. Och av den anledningen så älskar jag också liberalismen, där man verkligen tror på meritokrati som resonemang. Att ens meriter är det som avgör var man ska hamna och inte identitet eller annat. Tack för mig. Okej, innan vi avslutar det, vi har samlat några frågor från vår publik online. En fråga: ta gärna upp vilken vetenskaplig tyngd som står bakom intersektionalitetshypotesen. Vill någon svara på det? Ja, Dana? Så, unmutade. Var frågan vilken vetenskaplig grund som finns bakom det intersektionella perspektivet? Ja, precis. Okej. Jag är ingen historiker, men som jag har förstått det så är det ju en del. Jag älskar att Romina räcker upp handen när jag säger att jag inte är en historiker. Nej, men som jag sa innan så är det ju liksom det postkoloniala perspektivet där grupper som tidigare inte har varit representerade, inte fått rösta, inte varit invalda i representationen i liksom kongressen och i senaten i USA. Alltså det är ett perspektiv som har kommit ifrån den amerikanska frihetsrörelsen, mycket genom den feministiska rörelsen, då kvinnorna i USA på 70-talet kämpade för att få styra och bestämma över sin egen kropp, och att då de svarta kvinnorna blev en utbrytarrörelse ur denna rörelse och menade att men de problemen som ni vita kvinnor slåss för, de kan vi aldrig drömma om att ha privilegiet att slåss för vi är inte ens där än. Så det blir liksom, det intersektionella perspektivet är ju liksom tanken om förtryck på förtryck. På förtryck, kanske. Och att man utifrån de här olika förtrycken har olika förutsättningar och därmed också har olika rätt till utrymme i vissa frågor.
det är min uppfattning av liksom, den historiska kontexten bakom intersektionalitet. Sen så får andra som vet bättre jättegärna fylla i mina luckor. Klara? Ja, jag är statsvetare. Nej, men lite grann, nästan där. Men det man har sett är ju att i demokratier där de som påverkas och där de som berörs får vara med och ta besluten, så funkar demokratierna bättre. Det är ju så man ofta liksom mäter också inom demokratier hur effektiva de är. Så att där är det ju en poäng för intersektionaliteten. Men också speciellt inom liksom statsvetenskapen som disciplin, så märker man ju också av att det är väldigt svårt att föra en liksom rent faktamässig vetenskap utan att på något sätt ha liksom blandat i någon moralisk eller ideologisk värdering, speciellt i frågor som intersektionalitet. Och bara för att ge lite svar på tal om det här om kvoteringen, så känner jag ju verkligen igen mig alltså som kvinna vill jag inte vara någonstans bara för att jag är kvinna. Men här handlar det ju också om målet. Att jag tror att som grön ungdom så är ju vårt mål också liksom att man ska väljas in på grund av meriter och inte av något annat. Men att så är det ju inte då. Att här i dagsläget, om man har en pragmatisk hållning, så bortser vi ju från meriterna. Och att kvotering är ju vår metod för att kunna nå det målet av meriter före något annat. Det är en annan fråga. Ja. Ja, tack så mycket för ett väldigt intressant samtal. Och tack till våra online-tittare också. Och vi ses på nästa samtal med GAF, Almedalen Digitalt. Tack.